när vi går in på en sal och smärtans våg klingar av. Berätta nu hur du mår. Att hjälpa dig är vårt mål. Så mamma, håll ut, andas in, andas ut. Vi andas tillsammans, tänk dig en vår. Sen kommer lövet och fjärden till sist. Det är upp till dig, men vi vill ge dig stöd. Stryka ryggen och pressa dina höfter hårt, hårt. Se din målbild och håll ditt fokus, se klart. Starka kvinna, var tung i kroppen, slappna av nu. En verk i taget, tänk ner, tänk ner. Se varje verk som en seger. Styrkan hos dig är total. Du kan luta dig fram på sängen just sådär, ja, och hänga benet ner här. Så mamma, håll ut, andas in, andas ut. Lita på din kropp och din intuition. Stryka ryggen och pressa dina höfter hårt, hårt. Se din målbild och håll din fokus, se klart. Det finns inget som du inte klarar. Kanske ett folk unga ner, skjuta bak, lyfta upp. För det kommer vara tufft, men kroppen den kan. För vi kan se att alla